God morgon alla storfiskare. Idag så är det dags för ett nytt fiskeäventyr och vi är faktiskt i Grycksbo igen. Videon blev jättepopulär och ni uppskattade den väldigt, väldigt mycket. Så vi tänkte att vi får väl köra en vända till här. Så får vi se hur det går idag. Förra gången hade vi kanonfiske. Vi får se helt enkelt hur det går idag. Det blir ganska svårslaget, men man vet aldrig. Vad mer har vi att säga? Nej, men jättekul med all respons på förra videon. Ja, det har varit jättebra och vi är väldigt tacksamma och glada över det. Men vi är ju på ett annat ställe. Ja, vi är i Grycksbo, men det finns ju två tjärnar här som man kan fiska på. Det finns en som heter Stensjön, så finns det en som heter Sätterbotjärn. Och idag så tänkte vi prova Sätterbotjärn. Det är lite mindre tjärn, men väldigt, väldigt trevlig tjärn. Vi provar här och sen får vi se. Vi får utvärdera efter några timmar om det händer något eller inte, om vi ska byta till Stensjön sen eller så. Mm. Vi har även med oss ett portabelt ekolod den här gången från Garmin. Och man kan se djup, fisk och lite struktur med den trackan via telefonen. Så idag kommer Amanda få använda det som ett lite extra hjälpmedel. Så kommer jag få köra på gamla vanligt heligt vis. Mm. Försöka leta. Det är riktigt jäkla superkallt ute. Det är typ minus 20. Vi ska försöka filma så mycket vi bara kan, men ja. Vi får se om det blir en lång eller kort dag. Ja. Vi testar. Vi provar så får vi se hur det här utvecklar sig. Så häng med! På isen och det är kallt. 17 minus. Ja. Här har vi en så kallad portabelt ekolod. Här har vi en från Garmin som heter Striker Cast GPS. Och det man gör nu är att man ska skicka i den i vattnet för att ansluta till själva. Hej. Nu är den ansluten. Klar. Ska vi se här. Om den hittar någonting eller om den är. Risken är att det är så kallt så att det fryser direkt och så känner den inte av att den är i vattnet. Den blir ju till is här deluxe på en gång. Och hej. Jaha. Bra grejer det här. Fan. Det här kommer vi inte ta med om. Det här går så här. Helvete. Här är det så kallt att den inte känner av. Mm. Men det är fin soluppgång i alla fall. Jäkla skit. Ja, för det blir is deluxe här. Jaja, men då får vi försöka utan. Jävligt bra grejer det här. Men vi får se om det är kylan som gör att det är. Det är så kallt, jag vet inte på vägen. Ja. Det är på gränsen till att det faktiskt inte är kul. Ja, just nu är det på gränsen. Ja. Ja. Det är fan kallt det. Du ser ju. Det var inget kul. Ja, men det var som jag sa när vi var på väg hit, att det är myggfritt i alla fall. Ja, jo. Men, men alltså så här, det är jättefint ute. Men det är 15 grader. Kylan, alltså grejen är att kylan tränger sig in igenom alla lager som man har. Det gör, alltså. Och då har vi
liksom bra kläder under till liksom så här. Vi ska nu försöka kriga in i kaklet här, sen får vi se. Det här blev ju inte så jättelångvarigt. Det var jättekallt. Allt frös liksom. Ja, vi ses om 2 sekunder. Ja, ni kommer att komma tillbaka om 2 sekunder. We are back. God morgon. Okej, okay. God morgon. And we are back. Ja, ny dag, nya tag. Samma plats, annan tidpunkt, varmare ute. Inget ekolod idag. Inget ekolod. Nej. Nu ska vi till isen och köra. Ja. Då är det dags att börja borra. Och vi är som sagt i Sättebo kärn idag. Den mindre kärnen i Grycksboområdet. Det är fint. Det är fint och det är lite blåsigt, men det är betydligt varmare än sist. Så vi drar igång första hålet. Ja. Ja. Medan Amanda borrade sitt hål så riggade jag upp lite prylar, både till henne och till mig. Amanda kommer få prova det här. Det är ett vanligt heligt blänke. Tillsammans med en mårmyska. Och det är en lite mörkare variant mårmyska. Och sen på det har vi lagt då attraqua, som är det konstgjorda betet. Och i det här fallet så är det här alternativet till regnbåge. Så det ska hon köra med. Sen har vi mitt här. För att göra lite annorlunda så har jag också ett blänke. Men den här rackan, den blinkar. Ibland vill de ha det och ibland vill de absolut inte ha det här blinkande grejen. Men framförallt så har vi det här. Också en mormyska med en annan färg. Och också med attraqua, regnbågsvarianten då. Får vi se om det är samma fart som sist. Kör vi. Är mycket stöd? Jag har ingen fisk än, men hur många nudd har du haft? Va? Hur många nudd har du haft? Ja, men pet. Ja. Ja, men, ja, precis. Några pet var, inte mer än så. Det kan ha gått en timme, en halv. Det är väl runt nollan fortfarande. Enligt SMHI skulle det blåsa en del ändå, men det är i princip vindstilla. Så det är skönt. Solen börjar komma upp. Dagens första fallolycka. I bilen. Gick det bra? Det gick bra.
framme vid nästa is. Vi tänker att vi håller oss längs kanten här. Så vi ser. Det var ungefär här vi var sist när vi fick, eller vi, Fille fick. Det blir nog bra. Solen är framme. Grannar här borta fick någon fisk också. Det skreks i alla fall. Men det är verkligen jätteskönt ute här. Solen är framme för första gången på... ja, länge. Supernice. Nu ger vi upp. Nu ger vi upp. Yes. Det har varit och är en väldigt fin dag. Ja, det enda var att fisken var inte riktigt på hugget. Nej, inte för oss i alla fall. Nej. Grannarna har ju fått... ja, de fick en rackare, men ja, vi kan ju inte påstå att... nej, det har ju inte kokat. Nej, utan grannen fick en rackare och sen jag har inte sett någon mer få något. Och vi ändå... men jag tror någon där borta fick förut, men... var? Ja, ja, någon av... jag vet inte. Ja. Ja. Majoriteten i alla fall har kanske haft lite halvjobbigt. Men så kan det vara med fiske. Ibland så hittar man bara rätt ställe och rätt grejer. Och så smäller det bara på. Och ja. Ibland så är de antingen inte på hugget där, så har man inte med sig det rätta. Nej. Så är det. Men nästa gång. Då, utan att lova för mycket, så är tanken att vi ska testa ett annat ställe. Ja, vi får se om det är så att det blir lite kallare där vi bor och om det blir möjlighet att gå ut på Mälaren eller Hjälman kanske, vem vet. Så avslutningsvis så vill jag och Amanda tacka för den här dagen. Och gillar ni det vi gör så får ni gärna prenumerera på kanalen och så ses vi i nästa video. Så växer vi tillsammans. Nej, men så kan jag inte säga det. Nej. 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 Jag vet inte vad jag tänkte. Jag tänkte alltså, fix ut. Okej, hejdå.